God morgon, god morgon, god morgon! Alltså jag är fortfarande lite sjuk, alltså vilket jag inte berättat eftersom att jag inte har gjort. Alltså jag har inte uppdaterat min blogg eller YouTube eller någonting, för jag bara, nej, jag inte orkar redigera eller någonting, för att alltså jag har haft 39 graders feber typ och huvudvärk, och nu har jag bara lite huvudvärk men en förkyld istället, så man bara botten upp och bara här får vi allt. Men vad ska jag göra, man gör om 100 år? Idag är det en speciell dag, för att det är inte vilken dag som helst, utan jag fyller hela 19 år. Wow! Så det är min födelsedag, så att jag ska chilla bara någon minut till. Sen måste vi duscha, för att jag har inte duschat på, jag vet inte hur länge. Men har man feber och minsta rörelse gör ont, då känner jag så här att alltså, duscha är inte prioriteringet. Alltså nej, jag bara nej. Minsta lilla rörelse gör som man dör, så att ja. Jag vet inte riktigt hur bra ni hör mig, för att jag vet själv att jag inte har typ någon röst. För att jag vet inte varför, men nej, jag har ingen röst. Har inte haft det heller. Så det har duschat och på så för att liksom... vad blir det? Nu är klockan 11:30 och klockan 5. Ja, om cirka 5 timmar så kommer alla komma. Och då måste jag hunnit fixa mig. Och jag har fixat mat och allt och gjort i ordning. Men alltså maten tar inte så lång tid. Alltså vi har någon sån här superhackningsmacka pärglucka. Man bara... Kutisht här nu, kutisht här. Men jag upptäckte så, för jag vet inte om det syns här, men alltså jag har alltså röda utslag. Jag vet inte om ni ser det, men alltså det är rött. Och jag vet inte varför, men det är som det är. Och bara, åh. Så att jag duschat och gjort i ordning med. Och nu tänkte jag så här bara, jag tänkte låta allting bara sjunka in, gå ner, fixa lite. Och sen, ja, upp och sminka mig så att. Ska vi se om jag lyckas göra min veganska chokladmos, eftersom man kunde välja mellan antagligen kokosgrädde eller kokosmjölk. Med kokosmjölken så står det så bara, låt den stå i kylen över dag, över natten. Och sen gröper ni ju grädden och sen har ni kokosmjölk och någonting. Och då känner jag så här, köper jag hellre kokosgrädde på direkten, för man inte stod man kunde göra det. Kakao och socker. Sen så har jag grädde med mig. Den här ska ju stå utomhus och kylas först. Och då tänkte jag så här, då är det lika bra att låta den typ få. Alltså då vill jag inte platta till den innan så. Och sen så ska vi tappa också med lite mörk choklad. Men det kommer vi också ta sen efter den grädden är på. Så att vi lär och märka se hur det går. Blir det kaos eller blir det bra? You never know. Anledningen till varför jag är naken för det första. Eller jag är inte helt naken, jag är bara lite naken. Var att jag råkade spela på mig och bara nej. Då får jag inte ta, för jag tänkte ha den här skjortan när jag fyllde år, fyra för det är rött tema och den var rött. Men vi lär märka se om jag på mig den sen. Men alltså jag tycker det är så kul, alltså jag trodde kokosgrädde skulle ha samma konsistens som vanlig grädde, för jag tänkte grädde som grädde, men alltså. Den är väldigt mycket segare, den bara. Men det löser sig nog förhoppningsvis, men som sagt, alltså jag ser på mig. Jag har förhoppningsvis hållit bort det mesta. Det hänger just nu på tork där borta. Så att annars får ta en annan röd klädesplagg. Det är tråkigt, men vi lär och mänker se vad som händer och sker. Så alltså jag har inte hunnit fixa mig, förberedelsen är helt igång. Den där trodde jag typ skulle vara lika hög som den här. Den är typ två sådana här, så man bara, vad fan ska jag få plats med den? Nå, köket ser ut som det är just nu, kaos. Men det var för att mamma hade någon kniv och den var den där fiskan. Hon bara, den här är perfekta fyrkanter. Och jag tror att det var kylskåpet, det var det inte. Den gjorde inte fyrkanter, den gjorde strimlar, stickor, man ska säga. Så att man bara, ah, så vi har stört och skärt alla grönsaker för hand. Men vad gör det liksom? Det gjorde ingenting. Så att vi har fullt med tacos, sen lite överbliven efterrätt eftersom att allting inte fick plats där ute och ändå gjort för mycket. Jag bara, det kommer inte räcka. Och så slutar det med att jag har typ 20 extra efterrätter. Men vad gör det? Då får ju folk äta dem med feta och lyckliga. Så att vi ska förbereda, fixa lite här, men jag behöver inte göra riktigt än. De kommer inte fanns 3 timmar, den här grejen. Och sen så ser det rätt ut, rött ut här för att det ska vara. Jag bara lagt i stickor lite kaj och så att jag känner att jag fixar det sen. Jag skulle bara visa här och så har vi, gud vad kallt drickan här och efterrätten här. Så att jag tror det kommer bli jättebra, men gud vad kallt det var, och gud vad kallt.
allihopa! Nu ska vi hålla, vi håller på typ och fixar lite... Det här är lite kryddan. Lite kött. Du ska gilla i den ganska snart, så att det blandas, så att det... Du öppnar kryddan va? Oh my god, vi håller på i alla fall. Och ska göra köttfärs eller tacos till Fredriks födelsedagsfest. Så han fyller år idag. Alltså det är svårt. Moa här, jag är fixad och klar. Vi håller på att steka köttfärs, det går inte så bra för oss. Alltså, jag brukar inte laga mat hemma eftersom att mamma inte brukar låta mig, men vi håller på. Negofärsen är gjort, vad man gjort den, och jag var så orolig och nervös. Jag får bara, tänk om hon har stekt den med vanligt smör. Hon hade stekt med rapsolja och ja, det är vegan, så att det är tur där. Så att ja, nu kikar vi och väntar på den här Moa bara. Ja, bussen är god som det går för att hon bor ju på landet, så att... På landet? Ja, det är på, okej, Söderköping då, så att, men hon är... Det är faktiskt bara en kvart härifrån. Det är samma sak som att åka till typ Edeby härifrån. Kallar du det för landet då, eller? Okej, det tar faktiskt ännu längre att åka till Edeby. Ja, men Moas buss går som en Moa. Men man måste ta en landsvägsbuss för att komma hem till Moa. Så att, här är nu i alla fall, om du väntar på landet. Det finns faktiskt expressbuss där. Ja, 45 och 46. Det finns en expressbuss till Edeby. Gör det? Finns det? Nej. Är det bara en landsvägsbor som behöver sånt? Ja, men då har vi gått ifrån att äta mat och det är så gott. Var jag igår? Jag vet inte vart du var igår. Nej, så att då kanske det var mycket mat kvar, så det kommer finnas tacos för typ torsdag, fredag, lördag, söndag. Vad är det här med 100 år? Att alla får sin efterrätt och Maja och Sabrina får special för att de inte kan äta grädden. Eller de kan, men de vill inte. Som man alltid säger, det är viktigt. Så att kolla vad gullig den är. Alltså, jag är lite stolt över att det faktiskt är jag som har gjort denna. Med lite hjälp av mamma. Bara lite. Får man börja? Ja, om du vill. Ja, jag är redo. Så bara, jag är redan klar. Så att nu ska vi hugga in och bara njuta. För Ina och Moa är på så här minnes till Lund Gamer och ska komma tillbaka sen om de vill. Alltså ska ni öppna kärringpaketet från Maja. Då är jag öppnat det. Ja, och så har jag fått allt för YouTube. Jättefin blomkulkett från Majsa Majsa. Men det är fortfarande våt, så att, ja, det är nice. Och så den här, jag vet inte riktigt vad det är. Det är näring. Hunkemöller. Underkläder. Och det är från Majlo och Freda. Skönsprit. Skaka på den då. Är det fiskar? Så är det rätt igen. Men det är värt ett coolt mönster. Ja, men det blir det. Det ser ut som en lavalampa. Ljuska. Ja, fancy. Så ja, men det här var fint. Vilka fancy som du. Tack. Kommer han säga att mitt lilla skåp ska klämma bort den, typ. Det var allting. Yay! Åh, oh, jag har fått choklad också! Men den är faktiskt god. Och så köpte den också. Och chokladen. Och det var choklad! Och det är super not vegan. Och sugar cookie vegan. Tack Maja, Alfea och Maja. Och så får jag allt annat sen. Är det bara som att missa att båda de heter Maja? Det är båda heter Maja. Ja, alltså jag ser säkert jättetrött ut. Alltså jag vet inte, men det gör jag säkert. Nu har i alla fall gått. Och jag låter mer sjuk än vad jag gjorde innan. Alltså jag tror att alltså, jag kommer typ bryta ihop och typ bli sjukare igen. Men jag är döm 100 år känner jag.
Alltså alla gott och det var jättemysigt och jättetrevligt. Jag tycker bara lite tråkigt dock att få typ så här typ bokad av så här dagen innan och sånt. Så att ja, vad gör det här? Sen, ja, men det är lite tråkigt. För att man bara så här har sitt helt planerat och förberett och handlat och köpt. Alltså jag har nästan lagt 2000 spänn på det här. Och så kommer folk att avboka dagen innan. Då tycker jag lite så här bara lite tråkigt gjort. Men jag har i alla fall blommor och lite vin och choklad och ja. De som kom var i fall mysigt med, så det var ju fall trevligt. För så känner jag så här bara någonting kommer fall göra och ja. Dock så orkar jag inte hur mycket extra mat jag köpt. Alltså ni ser det här och just nu ser det ut som ett kaos. Och jag kan inte prata så jag orkar inte vara för sjuka med en del till morgon också. Så jag orkar inte med mig själv. Alltså jag ska jobba 6-15 bara så jag orkar inte. Och så är det massor med mat här och det är massor med efterrätt. Man bara, alltså Fredrik, du skulle lätt kunna kapat mat. Oj, vad var det där? Jag vet inte. Du skulle lätt kunna kapat mat kostar på typ hälften, men nej. Jag bara, det måste ju räcka, men men eftersom att mina vänner typ skaffade andra planer istället för att umgås med mig och så blir det inte som det blir. Och ja, nu finns det massor med mat här och hoppas att familjen vet att tacos typ resten av veckan. Tycker bara lite tråkigt att folk typ har andra planer så här, för man bara, hallå, det är jag som fyller år, som är typ man bara, hej, lite ensam och så, men vad gör det här 100 år? Jag tror jag skulle kunna bjuda massor, men nu känner jag så här bara, ja, men jag vill ha de närmaste, och då blir det ju så. Och så blev det inte riktigt som jag ville, men ja, ja. Ja, alltså jag har tvättat av lite och sminkat, vilket syns, men jag känner så här, alltså jag vet inte riktigt hur det ser ut, och jag önskar att jag sjuka mjällde mig. Men jag ska tvätta av det sista, för det gjorde mig lite snabbt, för alltså jag kände mig så trött och sjuk och seg. Och sen har jag på min smink och då tar sig ännu mer fukt från min hud. Och man blir ändå segare och tröttare och inte mer i huvudet. Så att, och klockan var sen, men klockan är ju inte sen. Men jag vill inte svara min mobil, men klockan är kanske 9:30, 9:20, 9:45, något sånt där. Och det är dags att börja sova alldeles strax för att jag ska upp och jobba imorgon. Så att vi hörs. Tack för att ni kollade och tack för att ni ville vara med på min födelsedag, så hörs vi. Puss och kram.